Ett litet eh, tiny Winney problem som jag såg med eh, det vi har skapat än så länge är ju att eh, kameran följer ju inte efter spelaren. När vi har eh, kommit fram en liten bit så har ju kameran slutat att filma oss. Naturligtvis behöver vi göra ett litet Camera Follow-script även i det här spelet. Så, på våran kamera så lägger vi till en komponent som vi kallar för Camera Follow, exempelvis. Jag säger exempelvis varje gång jag startar ett skript tror jag. Kanske bra, för då vet man att skriptet måste inte heta Camera Controller. Om jag vill kan jag ju döpa skriptet till eh, Nisse Larsson om jag har lust med det. Nu tycker jag Camera Follow är ett bättre namn därför att det berättar lite grann om vad det är som händer. Så, Camera Follow-skriptet är öppet. Jag tar bort lite saker som vi nog inte behöver just nu. Så, vad ska vi då ha ett Camera Follow-skript till? Om vi tittar på kameran, så kameran är ju fastlåst i sin transform. Den är på position x-led 0, y-led 0, z-led z-led 10. Z-led spelar ju inte sån himla stor roll när vi har ett 2D-spel, så den där kolumnen kan vi lite grann strunta i. Y-led, det vill säga uppåt, nedåt. Ja, ah, det bryr oss ju, vi bryr oss inte om det där heller. Men X-led är intressant för X-led är det som går så att säga åt höger. Så X-led vill vi hålla på och trixa lite med. Vi har ju en exposition på noll på våran kamera. Om vi tittar på våran player så har vi en exposition på minus 5,7 just nu. Allt eftersom vi spelar så kommer ju den här siffran att öka sig. Allt eftersom vi åker framåt så ökar vi ju x-variabeln så på något sätt vill jag placera kameran relaterat till vad är just nu positionen i x-led för våran player. Våran player som även ska taggas som player, det ser jag nu när vi är i närheten där. Så! För att göra den här kamera offsetten Så behöver jag ta reda på var i hela världen är spelaren. Så jag skapar mig en variabel av typen transform. Som heter player position. Så jag behöver ha reda på var spelaren är för tillfället. Och jag behöver ha reda på vilken offset som gäller. Siffran alltså i storlek mellan var kameran är och var spelaren är när vi börjar det hela. Så jag skapar mig en flyttalsvariabel, Camera Offset. Den kan vara en flyttalsvariabel eftersom det här bara är en siffra i x-ledet. Tal helt enkelt från noll och uppåt. Och det talet ska kunna ha kommatecken i sig så det förblir en float, en bra variabel. Jag vill ta reda på vad de här värdena är, så jag vill ta reda på var i världen finns våran player. Så våran player position, om vi börjar med den där. Våran player är ju ett game-objekt. Av alla game-objekt som finns så är det bara ett game-objekt som är taggat som player. Den här playen har ju en transform och den vill jag fråga om var den är någonstans. Så av alla gameobjekt som finns hittar jag ett gameobjekt som har en viss tagg och den taggen är player. Jag tar den här playerns transform och sparar undan som player position. Player position är ju en transform så alla är glada. Nu vill jag ha reda på vilken offset som gäller mellan kameran och spelaren när vi börjar. Jag vill fylla min Camera Offset, min flyttalsvariabel, med något värde. Och eh, skillnaden mellan var jag är och var kameran är är ju det jag vill ha reda på. Våran kamera, för skriptet som vi gör nu, Camera Follow, har vi ju lagt på våran kamera. Så transform.position är ju naturligtvis kamerans position eftersom det är kameran som skriptet ligger på så det är den som är närmast anhörig så att säga. Jag vill veta x-positionen för min kamera just nu. Och helt enkelt säga minus var spelaren är. Alltså spelarens X-position. Så Player Position var ju en transform. Den här transformen har en, eller det är en, transform rättare sagt. Så Player Positions transform i X-led är jag ju intresserad av. Så positionen i X-led borde ge mig differensen däremellan. Okidoki, nu kommer vi fram till sista steget. för... Än så länge så har vi ju bara tagit reda på vilka är de så att säga initiala värdena när vi startar det hela. Vi har ju fått reda på precis var är spelaren när vi startar och var är det för skillnad i x-led mellan kamerans position och spelarens position. Nu behöver vi se till att i varje frame ändra kamerans position så att kamerans position förhåller sig helt enkelt till spelaren. Jag behöver göra en update-funktion och i min update-funktion behöver jag först ta reda på var är kameran. Så jag skapar mig en vektor 3. Camera position kallar vi den där. Camera position. Var är då kamerans position just nu? Jo, kamerans position får jag reda på genom att helt enkelt fråga den transform vi har just nu. Vad har du för position? Okej, nu vill jag reda på x-leds offsetten som jag har här. Så om jag frågar Camera Position. Camera Position, ja, Camera Position jag har jag skrivit. Camera position i X-led vill jag ju spara undan, och jag sparar undan den genom att fråga vad är spelarens position i X-led Alltså player position punkt position i X-led plus den här offseten som vi har, Camera offseten Så nu har jag fått reda på vad, är, eller vad ska kamerans position i X-led vara. Jag börjar med att kolla var är kameran just nu och sedan så tar jag och kollar var är spelarens just nu? Plus den här offseten, den här skillnaden som vi hade mellan kameran och eh, spelaren när vi började det hela. Och det här nya värdet som jag fått fram i X-led får då bli min nya position. Så transform.position är ju det vi vill komma åt. Och det ska ju vara våran kameraposition. Så våran uppdaterade kameraposition är helt enkelt det som vi har räknat ut genom att fråga var är spelaren och vilken offset är det på kameran. Och så sätter vi den här nya positionen på våran kamera. Sparar, hoppar till Unity och testar om möjligen det där kan funka. Tar och zoomar ut lite grann och trycker på play-knappen. Verkar funka strålande det här. Jajamensan, kameran följer efter maniskt var spelaren är någonstans. Känns dock lite grann som vi har simmat ur bild vad det gäller vårat underlag. Zoomar ut jättemycket här i spelet. Här bort i kommunen har vi ju våran... Där bort i stan har vi ju våran kamera. Och ända där borta ligger våran mark. Det känns som att det finns eh, någon form av förbättringspotential i det här spelet, men eh, vi har gjort mycket. Vi har fått eh, bollen att hoppa uppåt. Vi har fått den att åka framåt. Vi har fått till och med kameran att hänga efter. Jag tycker det är dags att börja titta på det här med markbitarna snart. Va? Vi ses om en stund.